Tom Prahl, det är match imorgon mot Norrköping, hemmapremiär på Vångavallen. Hur känner du för matchen? Ja, det har ju, som säsongen har startat här, så är det ju en väldigt viktig match. Norrköping har ju 3 poäng och fått liksom poäng med sig. Vi har inte fått poäng här, och hemmaplan, det gäller att komma igång, så att det är väl lite spänt och lite ovisst, men vi är såklart optimister och tror att vi, när vi nu får komma tillbaka här i Trelleborg igen, att vi ska kunna visa oss från en bättre sida. Hur repar man sig efter den här inledningen som vi fått på scen? Ja, jag har inget 100% ett svar att svara på det, men vi har ju försökt att vi har tränat på bra här, och vi har försökt att påpeka de sakerna som vi ska försöka undvika. Sen gäller det att väldigt många spelare lyfter sig, för vi har gjort rätt mycket misstag, så det handlar om det också. Sen har vi snackat om att det är viktigt att vara positiv, men framförallt att vi börjar med liksom matcherna, med att ta kampen och ta jobbet, ta försvarsarbetet, så vi liksom inte hamnar i det här tidiga underläget. För då är det, när man då har förlorat, släppt in 8 mål, det är väldigt enkelt, eller lätt, att man hamnar i den här håglösheten och lite oengagerat. Man tror inte riktigt vad man gör. Vi behöver få lite framgång och få lite ny energi. Hur ser läget ut i laget inför morgondagen? Ja, det ser väl bättre ut än tidigare. Det känns som att både Tom och Jensen och Pode är tillgängliga, däremot inte Heinz. Så att vi har i stort sett det bästa manskapet vi kan ställa på benen, så det, vi kan inte skylla på någonting där. Mm. Vad betyder det till exempel Tornen är tillbaka i spel? Det får vi se imorgon. Han är inte 100% fit, eller på det sättet att han är 100% fulltränad, och jag är inte säker på att han klarar 90 minuter, men han ger ju ett lugn och en ro i de bakre leden, hoppas jag, och han har en väldigt bra vänstra som jag tror vi kan utnyttja. Mm. Marcus Pude är också tillbaka. Ja, alltså jag har ju sagt det med en dåres envishet, att om vi ska få en bra säsong här, så tror jag att det hänger väldigt mycket samman med att Marcus också gör en bra säsong, och att han har kvalitet i det han gör, och det gäller bara att han orkar och han är på banan, såklart. Mm.